Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Idag så är vi på Sandvik. Jag ska åka lite först, kolla. Yes, vänta. Det är lite sandigt. Kör vi. Oj. Så då. Ja, och Elin står här bakom. Men hon får inte vara. Är det här framför? Men hon får inte vara med. Det är synd. Åk igen. Så då. Ja, då kör vi. Igen. Så. Så minns det lite. Ja, så är det natur. Ja. Och det är fint väder nu. Ja, sommarlov. Så där, vi kan stå på. Ja, så där. Yes, okej okay, igen. Ja, så där. Ser man kommer förbi. Lite sandigt, men det gör ingen. Oj. Så där. Ja. Och nu så är den här under. Hon får inte vara med, det är synd. Ja. Ja, så där. Yes, där är det gunga här borta också. Så där. Ja, gunga, det gjorde jag för några minuter sedan. Så är det. Ja, jag visar. Ingen. Ja, så är det. Det är kul. Ja, så är det. Ja, så ser det ut här. Så är det. Så är det. Ja, men då tackar för ni som tittade på en liten korta video. Korta video från Sandbjörke. Kom till om ni vill se flera. Så kan jag fixa det. Och se om ni vill ha en del två. Så fixar jag till er. Gilla. Kom till er. Prenumerera. Spring på en del som missar ni alla ni ser. Ha en bra dag. Som idag. Hej då. Nu är det äntligen fint väder. Hej då.